Emily och Alexandra. Grundserien är avklarad. Mm, tankarna ja. Efter den? Ja, tankar efter den. Det är väl att vi har haft så jädra kul och det har gått över förväntan bra. Och nu laddar vi om inför det stora hela, det som vi verkligen har längtat efter kvalserien då. Mm. Ni har väldigt bra facit i er kedja. Julia är inte här idag, men Emily, du är ju bästa målgörare och poänggörare och allt i division 1 västra. Ja. Ja, det har gått väldigt bra i år och för våra femmar har gått jättebra. Jag menar, de målar jag har gjort har ju förmodligen, eller ja, det har ju Alex eller Julia assisterat till, så vi har ju verkligen spelat bra tillsammans. Eller backarna. Eller backarna, självklart. Ja. Absolut. Och det har gått bra för dig också, Alexandra. Du har också, du ligger också med i toppen. Ja, det funkar bra. Mm. Hemligheten bakom att det har gått så bra för både er och för Färjestad i det stora hela i grundserien? Jag vet inte. Just för oss så vet jag inte. Det är bara klickade direkt, tror jag. Från början. Från början, ja. Vi bara blev ihopsatta och så klickade det direkt. Mm. Och för Färjestad i stora hela, vi har riktigt bra tjejer på papper och vi har riktigt bra coacher som har gjort att vi har utvecklats så enormt. Och det tror jag är facit bakom det hela. Mm. Och idag hade ni näst sista träningen inför kvalserien. Mm. Och innan dess vet jag att ni hade ett möte när ni pratade lite mål och sånt inför kvalserien. Vad kom ni fram till? Ja, det vi kom fram till det är väl att inför säsongen så hade vi mål att komma till kvalserien. Och nu har vi nått dit, men vi känner ju att nu har vi nya mål. Ja. Och vi tänker ju inte lägga oss ner nu bara för att vi är i kvalserien och nått det första målet. Utan nu kommer vi bara köra på och vi vet ju att det är riktigt bra lag som vi kommer möta. Men det enda vi vet är att de är bra på papper. Och det är ju någonting som vi kommer strunta i och bara köra vårt race. Mm. Den stora utmaningen med kvalserien, vad är den största, tuffaste? Den stora utmaningen tror jag är att vi har ju heltidsjobb, vi pluggar, vi kan bli sjuk. Det största tror jag är just att få ihop alltihopa och ha den här bredden och styrkan som vi har haft under året. Mm. Tusen tack för att jag fick prata med er och stort lycka till. Ja, tack så mycket. Kom, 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 kom